Och en ny vecka. Det händer mer saker än förra veckan. Som det alltid gör den efterkommande veckan. Ja, och vad gäller den här veckan som har hänt så kan vi ta exemplet idag. Det är stor sak faktiskt. Avgörande för väldigt många avseenden och ur väldigt många perspektiv. Kina utreder Ericsson för att ha tagit ohemult betalt för sina licenser. Det är så att de här licensavgifterna det är någonting som kostar alla andra. Det vill säga, kostar Apple, kostar Microsoft, kostar alla andra som behöver använda dem för att finnas på nätet helt enkelt. Så vem som egentligen bestämmer? Ja, hur som helst tycker Du i alla fall Kina att det här kostar väldigt mycket och så ska det inte vara. Och eh, dessutom är Kina möjligen medvetna om att det pågår någonting trassligt när det gäller västvärlden och underrättelsetjänstkollektivet, företrädesvis Five Eyes, när det gäller deras eget telefonbolag eh, Huawei. Och eh, möjligen så vet kineserna det också faktiskt. Det skulle kunna vara så. Och det här kanske rent utav är en del i det här spelet. För det är så här att det är faktiskt så att Ericsson kontrollerar väldigt stora delar av de här verksamheterna globalt och lustigt nog så kommer det aldrig upp något alternativ till Huawei. När man inte får använda dem. Vad är det man ska använda då? Det undrar kanske vän av ordning snart. Ja, det borde kanske fler tänka efter. Vad finns det för alternativ? Och vad gör de här i det här alternativet redan nu? Det är väl inte så att de möjligtvis gör som Donald Trump påpekade i valupptakten vid presidentvalet 2016. Det skulle kunna vara så. Och då ser det ju väldigt förargligt ut om det är så. Huawei och sin sida har ju lovat att inte installera bakdörrar för avlyssning och så vidare. Ericsson och sin sida är alldeles tysta. Nu vankas det nya böter, men det här är alltså inte frågan om penningsummor i det sammanhanget. Naturligtvis kan då kineserna klå på hur mycket som helst och då blir Ericsson verkligen ett påtagligt amerikanskt säkerhetsintresse när det får så stora skulder till kinesiska staten. Det ser inte så bra ut för Ericsson i framtiden skulle man kunna säga. Det är alldeles för stort och det dominerar allt för mycket i det dolda. Det här i kombination med till exempel då ABB och när det gäller kraftförsörjning då kan man säga så här att då finns det kärnkraft och då finns det massa med turbiner och sådana här grejer och de här Systemen de är datoriserade och de styrs via telekominfrastrukturen passande nog, som också kontrolleras av Ericsson. Det här blir ett otroligt maktmedel över hela den amerikanska kontinenten och över stora delar av världen så är det faktiskt så att det här är helt dominerande i sin, till sin förekomst. Vi kan väl säga så här att om Huawei blir helt utsparkat så blir det naturligtvis väldigt tjurigt och det är kanske är så det måste bli för att kunna bryta den här typen av monopol. Det är naturligtvis inte alldeles enkelt när man kontrollerar kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen för vi vet vad Världsbanken sa 1972 redan. Den som kontrollerar telekominfrastrukturen i ett land kontrollerar landets centrala nervsystem. Det här är ju inte så här jättesvårt. Och och det är ju så att information och informationshantering är 80 procent av det moderna kriget och det är naturligtvis väldigt besvärande. Det finns nämligen inget utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst och det finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan kontrollen över en telekominfrastruktur. Och sitter man då på de här positionerna då är det naturligtvis jättebra. Och sen blir det inte jättemycket bättre av det här med kryptograf. Alltså den här Hagelins lilla skapelse. Det är någonting som samtliga borde läsa in sig på. Vad det är för någonting. Och det är naturligtvis... Om man verkar utan att synas så tror väl fan att man tycker det är ganska gefundenes Om man ska vara hemlig som ägare. Det skulle kunna vara bra. En bra grej. Var det här Ja, Hagelin-företaget eller Kryptograf AG har sysselsatt sig med under åren. Det är en sån saga. Så det liknar ingenting. Men det finns på bloggen och det finns på Facebook-sidor och så vidare. Och eh, karlnorberg.com eller karlnorberg.se är det väl kanske. Och eh, det är ganska bra att känna till det här som svensk, vill vi nog påstå, i det här läget. Det kommer mer om det så att säga. Det här planet som sköts ner över Iran var naturligtvis kopplat i de här sammanhangen också. Det handlar om kärnkraft, alltså kraftförsörjning och det handlar om telekominfrastruktur. De här kanadensarna, Kanada är vad man skulle kunna kalla för en riktig investorkoloni och inte så mycket annat faktiskt. Den här Madame Freeland med det roliga namnet som startade Lima-gruppen i Latinamerika. Alltså, Kanada ligger ju inte riktigt i Latinamerika, konstaterar man ganska raskt. Men de startade den här gruppen och är i ordförande i den i alla fall. Eh, Madamen här i fråga, friland, hon är naturligtvis kompis med George Soros och ni ser ungefär vad det lutar åt för håll i de här sammanhangen. Det är samma George Soros som Open Society som eh, ja, Daniel Sachs och så vidare och eh, inga andra, men det är naturligtvis rena konspirationer och ingenting. Annat. Konspirationer är bara för dumhuvuden och andra jävla ägg, enligt Wolfgang Hansson som frankt påstod att planet som blev nedskjutet faktiskt bara hade motorproblem. Tills dagen efter då det visade sig att det blev nedskjutet och lite efter det så visade det sig att det var till och med Iran som hade skjutit ner det här planet och dessutom var det med två missiler och dessutom sa då Rohani att nej, de skulle ta fast de här som hade gjort det här och straffas för det här. Och Ja, sen började det figurera uppgifter om att det kanske var så att systemen var kapade dessutom. Och då finns det helt plötsligt telekommunikation inblandad. Och vips så ser vi var vi landar igen. För det var väl så att eh, under den här valupptakten 2016 så påstod Donald Trump någonting att Hillary Clinton hade gjort någonting gällande Ericsson och Iran. Och så har vi tillbaka i ruta 1 igen då. Och det här kommer naturligtvis att visa sig. Kanada är som sagt, där finns det Lima-gruppen. Ukraina. är naturligtvis så att efter den här lyckliga Tjernobyl-incidenten så bytte man uranleverantör. Då bytte man till någonting som heter Westinghouse. Som ligger i Västerås och är en samkonstruktion mellan ABB och amerikanska Westinghouse. Och nu är jag inte säker på att Westinghouse riktigt begrep sig på hur man bedrev företag på samma sätt som man begriper på Arsenalsgatan 8. Och det är väl inte så där helt utan att man kan nu räkna ut ganska lätt vem det är som egentligen bestämmer i det här. Men det ser ju hellre ut som att det är någon annan som gör det, som sagt. Verkar utan att synas är vad det är. Och att de alltid figurerar i de här sammanhangen, det är liksom ingen slump då om vi uttrycker oss lite vänligt. Som sagt, Ukraina. Har tre hedersambassadörer, eller hade. En av de här svenskarna då, då för de är svenskar. Blev till och med på förslag för att bli premiärminister i Ukraina ett tag. ja. Och Ukraina sitter ju ganska hårt kopplad till soppan i USA, impeachment-härvan. Och impeachment-härvan gäller ju naturligtvis den här Zelensky. presidenten och Donald Trumps samtal. Och det är väl vad det är skulle man kunna säga. Inte mycket att be för egentligen. Ingenting helt enkelt. En uh, nothing burger som de säger over there. Och uh, vi kan väl konstatera då att Selenski uh, tycker att det var ingenting. Demokraterna har inte så mycket att välja på så de står på så mycket de kan och kommer bli uthängda för det här. Och uh, Ukraina är ju som sagt sitter lite halvdåligt till. Och de här grejerna kommer att komma upp och den svenska så att säga, verksamheten i Ukraina den kommer också hamna i ljuset av verkligheten. Och vem, har, vem som har haft hand om telefoneriet i, eller telefögderi <kör> kanske man ska säga, <kör> det är väl mer passande, har så att säga stått under samma fögderi under hela resan, det förra århundradet nästan. Ja, i alla fall väldigt tidigt. Och det här, de här förolyckade i den här flygplanskraschen. Ja, de kom i huvudsak från Ukraina, Sverige, Kanada och Iran. Och där finns en gemensam nämnare och det är företag kontrollerade av Investor till enormt stor del, nästan otroligt stor del faktiskt. Mer än en slump egentligen borde kunna medge. Men tur är som sagt som alla vet numera att eh, det är när omständigheter kommer till förberedelse. Så att det här var säkert innan de kom i sig på många sätt. Det är helt självklart. Och USA impeachment hör alltså ihop med det här. Så det här kokar ihop väldigt snyggt allting. I England där <coughs> vinglar de omkring som vanligt. Och eh, ur EU ska de i alla fall. Och kungahuset raglar som berusade. Jag vet inte vad. Det är många saker som kommer upp. Och framförallt då det här paret som vill flytta. Prinsparet och prinsessan Bovift. Hon för med sig amerikanska skattemyndigheter in i boet. Det är så amerikansk lagstiftning ser ut. När man som amerikanska gifter sig med någon från ett annat land. Och det i sin tur innebär att offshore-paradisen och Offshorebankingen kommer att bli granskad. Dessutom nu så får de inte ta med sig barnet om prins Charles säger nej när han väl är regent. Därför att det finns en gammal lag då från 1718 eller motsvarande som säger att det är regenten som bestämmer om alla så att säga, i andra ledet i det här. Så det är lite halv Dassit för dem i det läget. Men naturligtvis, det här går ut på att få opinion för att ta bort den här institutionen helt enkelt. Den måste bort. Den är ju helt så att säga urmodig. Det kan ingen förneka. När det gäller fredsförhandlingarna i Berlin som ska ta vid gällande Libyen så tackar Kalifa Haft Haftar, han tackar nu Vladimir Putin för det här biståndet eller hjälpen med att ordna det här och driva fram de här fredsprocesserna. Och eh, Sverige har ju inte precis varit några fredsduver i de här sammanhangen. Vi var väl bland de mer på när det gäller att bomba helt enkelt av en anledning. Anledningen var flera. En anledning var till exempel eh, att eh, vi har haft någonting som heter Telub-affären med utbildat eh, libyska terrorister på Robot 70. Och sen har vi haft någonting som heter lockheby affären där till exempel planet blev nedskjutet av någonting. Och dessutom försvann en svensk där som var FNs vice generalsekreterare. Han Carlsson. Bernt Karlsson. Han påstod att när han klev på det här planet så var han, så att säga, gjorde han innan han klev på planet. Påstod alltså att han var en av de som kände till vem som mördade Olof Palme. Det finns många saker i Libyen som behövde tätas när det gäller informationsläcker och Sverige var väldigt angelägna om att få med där nere och peka var bomberna skulle falla. Och eh, brittiska kungahuset är naturligtvis som sagt illa ute. Kanada är ju en FN-koloni, höll jag på att säga, för FN är med i det här med en svensk koloni naturligtvis. Men här hemma i Sverige så har vi elbilsbränsleproblem helt enkelt och de här batterierna de brinner och de blir väldigt giftiga och det är massa problem med det där miljömässigt. Och dessutom är det så att priset på det här drivmedlet el då, så att säga, när det gäller tankar de här, kommer gå upp dramatiskt för vissa modeller i vart fall och förmodligen för de andra också med tiden. Och det i sin tur gör väl så att säga att ambitionen att hålla på med elbilar kommer sjunka ganska betydligt eller påtagligt. Sen har vi fått en fake-officer som yrar omkring eller har yrat omkring ordentligt. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen om det där för, för äh, det är ju lite halvmuppigt alltså. Det är andra länder som är mest åtlöje av Sverige då i det här, men det är ju väl förtjänat Det ska man ju också ha klart för Så Det, det är, här är ju liksom... Det är ju en billig teater som har bedrivits hur länge som helst alltså. Men man har målat upp då någon form av konstig hotbild som egentligen sak, totalt saknar bäring på verkligheten. Alltså, det är ju ingen svensk som direkt kan säga vilka är landets fiender och på vilka grunder är de här fienderna det? Hur har de blivit fiender? Vad var det som hände? Borde det inte rimligtvis vara så att den som har gjort dem, olika, skapat de här fienderna, liksom borde ta något ansvar för det? Eller så säga, hållas ansvar. Annars skulle det kunna vara så att man gjorde det till en affärsidé att göra fiender och så tjäna på så att säga, konflikten. Det skulle kunna vara en modell, kanske. Ja. Och, och, alltså Folk måste ju börja se att vad är det som har hänt egentligen i det här? Och, och Varför blev det så? Vem tjänade på det här framförallt allt under väldigt lång tid? Det börjar liksom bli dags att ta tag i det här nu. Och som sagt, det här med kryptograf är ingen liten del i den frågan. Men som sagt, dela det här. Anders Lindberg och Wolfgang kommer inte hjälpa till och Wolfgang han är ju saklig, saklöst förlorat nu. Det är ju bara liksom att garva åt han. En mupp, rakt av. Varken mer eller mindre. Och resten av det här gänget är vad de är helt enkelt. Är... Ja, så det är upp till oss att göra någonting åt det här. Omvärlden kommer göra vad den kan göra, men det är inuti Sverige förändringen måste komma till. Och då hjälper det jävlar inte att lösta upp Jimpa-Pimpa för att hoppa in på investor där. Och fräsa till åt Investor, för det kommer inte hända något. Han kommer inte göra det liksom. Det finns inte på kartan. Okej, okay. eh, trevlig helg och allting förresten. Dela!